Matchen över. Plats 40. Okej. Power plant. Stay alive to keep your squad in the fight. Ja, ta vinkista, köp loadout, döda all och vinn. Ja, perfekt. Äntligen någon den planen. Ja. Ja, jag följer inte. Har skruvat in så. Nej, du vet, det var ju en massa gasmasker här då ju. Det är ju som helst. Gasmasker, guldgasmasker och grejer. Ja. Ja, jag är bättre att leva spelare där. Nu hör jag en optimistisk här, nu har jag precis start matchen. Ja, nu ska jag vänta 5 minuter, så ska jag höra sig låg. Det ska ju inte vara sån. Nej, fan, jag fattar ju därför jag ska bara ta ner oss när vi ändå har kul. Ja, då träffar ni den, kan du väl lugna dig lite. Har ju fått mat han. Nej, gå och köp en hamburgare, Kari. Ja, han. Ja, han där. Ge det iväg. Det går precis enligt plan. Jag swishar. Om bär all kom här nu. Ja. Ja, fan, köpte en gasmask du. Köp låda. Ja, för det här. Men det luktar för fan pigal. Nej, gud. Ja, titta på mig. På mig. Ja, fan, titta på mig. Det är på taket. Ja, helt perfekt var det. Five, nej, cracked up på tak. Ja, en är down där på tak. Jag tar sig en för mig på. Han hade en kompanjon här, det kan inte vara så. Ja, men de är två stycken kvar där in. En kom ner nu. Är det först? Han är down up. Han som dropp in är down. Ja, jag ser ifall jag kan få. Ja, han är borta, han är borta. Men vad fan. Då kommer det inte alldeles strax här igen. Ja, vad var han då? Ja, packa! Åh, oh, nej, nej, nej! Åh, oh, tack, bra. Har det ner, då? Ah! Han tog... Vad fan tog den där upp? Nej, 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 nej! Aj, tjort, tjort, tjort! Vad fan? Ja, var ju fan zon här också ju. Miss Potato Head kom med i gasen här. Du ner det här? Ja. In i zon. Oj då. Nej, jag fick 2 stycken down där, men det är väl inte, jag får väl inte sant, har jag. Och jag fick en kill där. Ja, bra. Fan, kom gasen då. Tvilling! Ja. Nej, fan, Vanne. Ja. Det är så här. Jävla typiskt. Jävla as, vet du. Det får fight blivit mer typiskt. Jävlar, men jag var tukt. Alltså, vilket teamer. Men låt allt. Allt var klart. Ja, men tänk om det kan börja lyssna lite mer på mig och mina planer. Fan, jag kan väl tänka mig att se om den jävla Jocke är på här.